poäng här mot Leksand efter 4-0. Vad tänker du om kvällens match? Nej, men jag tycker vi gör en sån match som vi, alltså, som vi alltid ska göra egentligen. Vi kommer ut med bra fart och raka i spelet och spelar enkelt nerifrån. Och, ja, bra med folk på kassen och vi spelar jäkligt bra tycker jag. Om jag säger att jag tycker att det var kanske säsongens bästa andra period, håller du med mig då? Ja, men det tycker jag nog. Jag tycker vi har tre riktigt bra perioder, men andra perioden var nog extremt bra faktiskt. Då spelar vi exakt som vi ska göra. Och det märks på Leksand också, de blir tillbaka tryckta och det är bra. Hur tycker du att de var matta då? För de var ju ändå seriens formstarkaste lag fram till idag. Det är svårt att säga. De tycker inte de kom så hårt idag på oss, utan det var ganska så enkelt, enkla puckar i försvarszon att ta hand om. Och det var rätt så, ja, det var bra match utav oss. En skadefri trupp har gjort att ni kan rulla på 7 backar. Hur tycker du det fungerar? Nej, men det fungerar bra. Vi har bra rullians på det och det funkar skitbra. Du var inne på ett par av målen i alla fall idag. Hur kändes det för egen del? Jo, men det kändes bra. Tycker jag hade bra flyt i spelet och nej, det kändes riktigt bra. Det vankas tätt mellan matchandet nu redan Timrå på måndag. Hur laddar du om till den? Nej, det är hemma och äta lite nu och sova. Sen tror jag vi var lediga imorgon för att vila upp oss till måndag. Så det är värmning på måndag och sen smäller det igen på måndag kväll. Tidig lördagsmatch öppnar ju för att man faktiskt hinner göra något på lördagskvällen. Hur firar du den här segern? Nej, det blir ganska lugnt. Hem och käka lite med flickvännen och det blir ganska lugnt.